med lupan nu då. Dricka juice och borsta tänderna. Kommer jag få en oanvänd tandborste eller någon annans? Men vad ska jag göra här med lupan nu då? Vad gör jag med tandkrämen då? Någon som vill ha en tandborste från Fräckens Lust. Sälj den dyrt. Trodde det skulle vara värre. Försök sälja din använda tandborste till en scenarbetare. Då ska vi se då. Hejsan! Skulle ni vilja köpa min använda tandborste? Alltså okej, okay, fair. Man kan köpa det, man kan nog sälja det. Det kan man göra. Hur mycket säljer du? Tandborste från Fräckens Lust. Sälj den dyrt. 5 kronor. Ta det, syr.